Vaken. Jättetråkig dag. Har fan ingenting att göra alltså. Så det blir väl till att göra ett videobloggenlägg. Jag var fett sugen på någon kolsyra till morse. Men. Så går man in i köket, kollar i kylen. Och vad hittar man? Jo du. Man hittar lite vodka. Jättenice. Så hittar man lite tonicvatten. Och så tänker man så här, absolut vodka med mangosmak med tonic. Fuck no. Så vi lämnar den här skiten. Så går vi vidare. Just det, jag såg en sån här ginger beer eller vad det heter också. Men så tänker jag så här, klockan är fan 7 på morgonen. Går inte att dricka redan nu. Fast det hade ju varit jävligt nice ändå. Men man ska ju faktiskt ta och tänka sig för lite. Kan ju faktiskt bli alkis som man gör det. Så, eller i alla fall stämplad som en. Så den stora frågan är, vad ska man hitta på idag? Jag har ju lite planer ändå på saker som jag skulle vilja göra i min vardag. Men det är ingenting som jag... Jag ska inte bara börja med det så här nu direkt liksom. Man måste ju bli frisk först. Så jag kan ju inte gå till gymmet. Och kan inte dra till Place heller. Jag har ingen tid kvar på datorn. Och de öppnar inte förrän klockan 10. Och vad jag vet så är det för tidigt just nu. Så det blir väl till att fortsätta vara hemma och skittråkigt. Men jag kan i alla fall bjuda på ett videoblogg. Ett sånt där helt meningslöst videoblogg. Inlägg. Egentligen så borde jag väl ha någonting att klaga över eftersom jag jämt har någonting att klaga över. Men tänkte att ni skulle få slippa det idag. Skippar vi. Så vad är det för dag idag ens? Just det, det är tisdag. Fan, det är löning på fredag. En dag närmare helg idag också. Det var ju måndag igår. Jättehumor. Raka sig kanske man också borde göra. Men det är väl mindre intressant för er att veta. Göra någonting på bloggen kanske. Jag har redan gjort allting på bloggen. Jag fixar min design. Svarar på mina kommentarer. Alltså det är tråkigt att man måste vänta i 3 timmar innan man får 20 kommentarer till. För alltså det är så jävla tråkigt att bara sitta och vänta på en kommentar efter en kommentar efter en kommentar. Så kolla på Vakna med The Voice. Jättehumor. De har fått dit en ny programledare. Hon är ganska kaxig ändå. Ja just ja. De gick ju och träffade några som jobbar på en frisörskola. Eller jobbar på en frisörskola. Som pluggar på en frisörskola. Så skulle de följa med The Voice Crew någonstans. Och så kommer de in på en fritidsgård eller något liknande. Och så står det ett bord där med chips och en varsin godispåse. Ingen närmar sig, så jag garvar högt för mig själv och säger det första jag gjorde är att jag gått till den där godispåsen och käkat upp hela den. Jättenöjd hade jag varit då också. Ja, nu skiter vi i det här alltså. Jag ska försöka komma på något vettigt att göra idag. Får vi se vad det blir. Finns ingenting vettigt att göra på en tisdag. Jo, jag kanske ska dra bort till jobbet ikväll förresten. Lämna lite pengar till en kollega och se vad de håller på med. Kan ju bli skoj. Men vi får se hur det blir med den saken. Jag ska väl fortsätta här och gå runt i min lägenhet och inte göra jack shit i några timmar till. Se om någon polare svarar. Jag är väl den som skickar iväg ett sms. Jag hade ju fan missat 20 händelser igår på 4 timmar. Men jag låg fan och sov bort hela dagen igår. Min flickvän, hon ville att vi skulle gå och ta en tupplur vid klockan 2 typ. Slutade med att jag vaknade 5:15 och så tänkte jag väl nu är jag tvungen att gå upp alltså. Nu måste jag ta tag i det här. Så gick jag upp, förflyttade mig till soffan. Låg där vaken 1/4, somnade om igen till Tintin. Sen så vaknade jag väl vid kanske 7:30 någon gång och då ville ju min flickvän käka lite middag. Så jag gick upp och käkade lite middag. Sen gick jag och skulle kolla klart på filmen, somnade om igen. Vaknade vid 9:30 på kvällen. Tänkte jag går fan in och lägger mig i sovrummet. Då sover en sväng tänkte jag. Men sov nog resten av hela natten. Men jag vaknade vid klockan... När fan var det då? Mellan 2 och 3 någon gång. Så att jag vaknade klockan 5. Gick jag la mig och sov igen. Gick upp klockan 7 på morgonen.
Eller jag vaknade mer av att våra grannungar, det lät som de, det var tredje världskriget där nere, utan problem. Och så tänkte jag tillbaks på när jag själv var liten. Och hur det var när jag bodde med min morsa, min farsa och min lilla syster. Och då lät det fan så där på morgonen också. Och det var fan mitt fel. Inte undra på att min familj fick så jävla mycket polisanmälningar på att det var barnmisshandel. Men det var ingen barnmisshandel, utan det var jag som inte ville gå upp typ. That's life. Ja, nu skiter jag i det här. Nu går jag och fördriver min tid med att gå runt i min lägenhet. Ha det bra så länge, så hörs vi igen. Tja!